byggingen har gått bra. SBM som jo hade en EPC-kontrakt på den leveransen satt ut fabrikationsdelen till Dubai Drydocks. Och både SBM och Drydocks har gjort det för. De var helt klart väldigt intresserade att leverera ett gott produkt. Men helt på tampen av projektet rammet covid-19-pandemien också Dubai och därmed projektet. Det är många ord man kan välja för att beskriva något sånt, men nervöst, stressande, frustrerande, spännande. Vi hade en deadline. Vi hade en god del arbete igen när detta spredde sig. Dubai myndigheter gick ju I total lockdown. Det var nya regler varje dag. Det var spännande att komma på jobb och finna ut vem är det som är här idag. Vilka discipliner, trades, vilka arbetare möter upp. I en sån avslutningsfas så är man avhängig av en del specialisttjänster som ofta levereras av underleverantörer. Och det blir väldigt fort stopp på den typen av tjänster. Men det är mycket flinke människor runt och det är många kloka huvuden så vi fick det till. Men det är klart det var vanskligt. Vi jobbade ombord på transportfartyget helt till trots att bli kastet I land. Och hon ger SBM och Dubai Drydocks toppkarakter för hanteringen av covid-19. Ja, nej, det är flagget till topp så väldigt, väldigt bra. Det blev inte panik. Och det I sig själv är ju en kanske det viktigaste. Man kan leva med begränsningar och ansiktsmasker och handskar och desinfektioner och avstånd och allt. Det kan man leva med så länge det föregår inför det som uppfattas som trygga ramar. Så när båten seglade var det ett stolt team som stod på kajen och vinket farväl. Det är en fantastisk känsla. Stolthet. Lättelse, självklart. Men stolthet. På trots av allt så har vi levererat. Vi har levererat bra. Och så blev det ju lite sån att okej, och sen kommer vi oss hem då. Och så ordnar vi det också. Allt I allt väldigt väldigt gott att komma igen.